Ja, idag har vi hamnat hos vår nästan senaste medlem här och du får hemskt gärna presentera dig. Jag heter Jan Törnqvist och jag är marininspektör och marintaktisk chef sedan 2011 i mars efter Anders Grenstad. Det ser man. Och du har varit med i de flesta vapenslag, men inte ubåt va? Nej, jag har inget eget förflutet på ubåtssidan. Jag har hållit mig under vatten, men som röjdykare då. Just det. Min far och min morfar var på ubåt däremot. Så att jag har varit i närheten av en ubåt innan jag började i flottan. Ja, du känner till ganska väl. Och du får gärna förklara lite mer hur du är engagerad i ubåtsfrågor. Ja, just nu så ingår det ju i jobbet som både marininspektör och marintaktisk chef att engagera sig i alla frågor rörande marinen. Vi leder ubåtsverksamheten ifrån min stab här ute. Okay. Och dessutom så håller ju hela marinen på att utveckla sig framåt. Och då är ubåten en central punkt av de systemen som vi har i marinen. Det är väl en av de fyra hörnpelarna tillsammans med minröj, korvetter och amfibier kan man säga. Så ubåtssystemen, det är lite ryggraden i marinen. Just. Jaha, men du har en lång karriär. Kan du nämna lite vad du har sysselsatt dig med genom åren? Ja, jag har åkt på minröjningssidan, minröjningsfartyg, minsvepare. Jag var chef på röjdykardivisionen. Jag har varit på provtidskommando på Visby. Mm. Har jag gjort mer. Ja, i högkvarteret sedan 2001. En stor omställning, man kom i land. Ja. Sen fick jag möjlighet att läsa skola i USA på Naval War College. Det var också en sån här milstolpe. Jag tyckte det var trevligt. Ja. I Newport. Och vad kände du att du var som mest potent aktiv så att säga? Ja, jag tror att jag hade väl, vad ska man säga, ja, tiden till sjöss och när jag var divisionschef på röjdykardivisionen var det bland det bästa jag har gjort i min karriär. Sen har alla tidsperioder sin tjusning. Ja. Alltså att få åka iväg ett år utomlands och gå en utbildning med många andra olika nationaliteter på en skola i USA tillsammans med familjen då, det var också jättebra. Jag fick för 2 år sedan erbjudande att vara force commander för EU-NAFOR, Operation Atalanta utanför Somalia. Det var också en sån här höjdare som var jättekul och berikande rent yrkesmässigt. Du har ju varit i marinen hela ditt liv då, egentligen. Hur kommer det sig? Ja, jag har väl ingen bra svar på den frågan. Jag trivs med både jobb och kamratskap och arbetsuppgifter. Och jag kan säga att det är omväxlande. Ja. Sen kan man väl också påstå att det är ingen som planerar riktigt var man hamnar om 10 år. Utan det har lyckats bli bra av sig själv på något sätt. Ja. Tycker jag. Okej, okay. Men hur ser framtiden ut då för dig? Ja, jag ser ljus på framtiden. Det är ingen sån som går och ser mörka orosmoln. Utan jag tycker nog att som det ser ut just nu då, för nu talar jag inte person utan för marinen. Så vi har bra verksamhet, vi har bra materiel, men framförallt vi har bra personal. Ja. Sen har vi som vanligt då en osäkerhet ekonomiskt för framtiden. Det har hela försvarsmakten. Jag är rätt hoppfull i alla fall, för jag kan bara konstatera hur man än vänder och vrider på det, så behöver Sverige en marin. Ja. Och det kommer ju att vara då, min bästa bedömning. Och i min värld så innehåller den absolut ubåten. Mm. Och när får vi se A26 komma kryssande då? Har du något bra svar till medlemmarna här? Ja, jag vill inte spekulera, men jag hoppas precis som alla andra medlemmar att A26 kommer igång och börjar byggas, skäras i plåten. Ja. Men jag har ingen så att säga, spekulation om när det skulle kunna vara. Mm. Båten är ju bestämd att vi ska ha oss. Ja. Jag fick den i samband med att jag slutade som förbandschef på 4:e sjöstridsflottiljen. Och med budskapet att bli aldrig sån. Och hur menar du då, frågar jag. Jo, stor käft och inga öron. Och det har jag försökt leva upp till då. Okej, då ska jag be att få tacka för den här pratstunden. Det var mycket trevligt att komma till försvar. Vad heter det här? Försvarets huvud? Högkvarteret. Ja. Jag får tacka för att jag har fått förtroendet att vara med i klubben också. Tack så mycket. Tack.